Men tjenare. Ja, det är dags fan igen som sagt. Det är samma skämt år ut och år in, år ut. Men som sagt, samma skämt i år. Ingen variation. Klassiker. Du streamar på svenska klockan 1 en fredag morgon. Vad i helvete? Ja, men det är lite roligt för att varenda gång jag gör de här streamsarna, strömmarna för helvete. Alltid typ 5 på morgonen och sådär. Så det är inte jättesent den här gången faktiskt. Dyngsrytt, vad är det? Ja, det är orelaterat, men Chowder gjorde det här för typ någon dag sedan. Jag tyckte det här var adekvat för streamen. Jag gjorde typ en till också. I alla fall. Det var det. Det här är ett Commodore 64-spel. Och när jag säger svenskt spel på Commodore, då finns det typ bara ett spel egentligen. Damer och herrar! Det är Arne Weise, jaktkommando på Commodore 64! Du befinner dig i TV-husets entré! Här finns ingen! Du ser ingenting! Ja, som jag sa, inte fan trodde ni att jag hittat ett Arne Weise-spel, men ta med fan att det existerar! Ja, det är typ som Shadowgate, fast... Det är typ Arne Weise som typ tar livet av det. Jag har inte en aning vad det här är för någonting. Till problem, jag har typ ingen idé om man kontrollerar spelet heller. Ja, vänta, du bär. Okej, använd. Lycka till att hitta kontrollerna till det här. Ja, du. Åh, nej men vad fan! Ni kommer inte tro det. Vet ni hur du spelar spelet? Ettan och tvåan är hur du går upp och ner i menyn. Jag har inte ett blekaste man spelar det spelet. Joel, jag är skitnödig och spela klart någon gång. Ja, men nu är det så att nu sitter jag här vid datorn. Nu får du vänta helt enkelt. Nu får du vänta på din tur, okej? du ser ingenting, blind streamer. Ja, men nu... Nu lyste jag ut det! Jag var tvungen att ansluta alltså tangentbordet till joystick-kontrollen. Ja, men vad fan? Vem ska du slå nöthuvud? Va? Okej, använd. Ja, men då, nu kör vi då. Ta, ge, gå, slå. Så använd. Ja, jag har ingenting. Ta. Här finns inga ta! Alltså, vi hade råd med några frågetecken och utropstecken. Ja, men vi tog och spenderade allting på samma mening. Ge. Här finns ingen att ge något till! Ja, men vi går väl norr då. Nu är jag... Okej, jag antar att spelet fick ladda där. Du vandrar i en helt rak korridor, här finns ingen. Du ser ingenting. Vem ska du slå nöthuvud? Är typ i SVT:s TV-studio? Jag vet fan. Vi går vänster. Okej, ja men det är ju... Vad fan, det är ju SVT! Vad fan? Gå. Okej. Du står inne i Ulf Schenkmannes modul. Här finns Schenkmannes. Ja, men vi slår ihjäl han. Okej. Snälla slå mig inte mer. Vad i helvete? Han skriker och viftar med... Aj! Med lämrarna. Du slog! Ta med fan ihjäl! Skänkmanis! Vad i helvete? Nej! Nej! Mord! Alltså, vad fan? Ska du slå ett lik? Ja, det ska jag. Vad fan?
gå öst. Du står inne i Bedrups snuskiga arbetsmodul. Ja, det vill mer mord då. Du slog ju tamme fan ihjäl Bedrup. Du ser en batong. Ja, men jag tar batongen fan. Tagen. Ja, okej, okay, ja, men då slår vi igen folk ännu bättre då. Du står inne i Lennart Svans arbetsrum. Här finns Svan. Du ser ingenting. Ja, men jag kan väl ge han batongen. Han tackar dig. Ja, du, när ger du tillbaka? Det var inte meningen. Du slog ta med fan ihjäl Svan. Ja, okej, okay, ja, då är han död också. Kan jag typ få tillbaka? Här finns inga tal. Ja, men ge mig tillbaka batongen. Jag har typ så här mjuklåst spelet. Okej, okay, gå vänster här. Du ser whisky! Men ja! Ja, det var hela poängen med spelet. Nu har jag mördat alla på SVT:s huvudkontor och nu super mig full. Men ja, vad fan. Ta den. Använd! Gulp, gulp, gulp. Nu har du smäckat i dig hela flaskan. Nu sover vi en liten stund. Nu kan vi säga att det har gått en stund. Igång igen. Du födde förlorare. Ja, men va? Alltså, det här spelet är ju baserat och arnepillad. Men vad fan, det här spelet är ju... Det här är ju guld. Guld! Ja. Nu ger jag upp det på det här spelet. Det var en... ett fascinerande spel som jag aldrig trodde skulle vara så roligt som det var. Men jag tror definitivt att jag är helt klar med det där. Vad kan det vara? Vad kan det vara för spel? Ja, men då kör vi. Det är Crash of the Titans. Nu ska vi se här. Är spelet inte på svenska? Ja, de lovade mig att det skulle vara på svenska. Så att, spelet får vi skita i nästan. Fan! Mitt namn är... Ja, det är Leffe. Episode 1. Va? Ursäkta? Nej? Ja, det är ett sånt där spel som jag har sett på internet. Nej, spelet tycker inte jag om. Vad säger gubben? Vad säger han? Ja, åtminstone pratar ju Crash Bandicoot danska i det här spelet, så det är bra. Karaktärerna för övrigt inte bröstvårter. Spelet var ju uppenbarligen på svenska, vilket det inte var. Så ja, vi får helt enkelt skippa det här spelet, tror jag. Ett av de här spelen är säkert någons favoritspel. Damer och herrar, Arne Weise 3! Motorsågsmassaken! I en värld full av smärta och hat. Disney Interactive presenterar Toy Story... Nej, det är det inte alls. Det här är... Vad är det för spel? Vad är det för någonting? Det är fan ett kalankaspel. Ja du, nu ska vi se här. Ljud, bild, vibration. Kalle Anka, kvackattack. Snälla säg att Kalle Anka är på svenska. Snälla. Ja, det kanske, man hör väl inte så mycket. Se på TV. Ja, ja, det är på svenska. Ja. Och nu ska vi få ett reportage live från vår berömda reporter Kajsa. Med Robert Aschberg på Insider. Kajsa. Tack ska du ha, Robert. Jag befinner mig i den onda magiken Murlocks kungarike. Jag befinner mig i helvetet. Där är Murloc. Han arbetar på en väldigt konstig maskin. Den där! Är aldrig härifrån. Ja, nu rullar vi efter texterna. Kajsa är i fara. Ja, men bra observerat! Hon är ju död för helvete!
Mord. Ja, men då tar vi första nivån där. Brynet! Brynet! Det här är ju exakt som vad fan Crash Bandicoot. Heika från att spela Crash Bandicoot på PlayStation 2:an och så spelar vi Crash Bandicoot på 1:an. Hej igen, Kalle! Tycker du om min kompakto skärmomatik? Okej, tack. Ja, nu. Tack så mycket. Hej då. Ja, du. Ja, det är så precis som en som ett helt okej Crash Bandicoot spel. Ja, men jag vill inte höra, snälla. Ja, förresten, den som höll på och soundmixade det här, jag kan inte säga det på svenska. Han förtjänar definitivt sin lön, för det är typ helt obalanserat. Det är typ jättelåg dialog och jättehög musik. Ja, jag kan säga så här, det saknas lite fin, men det kanske är en bara sån här nybörjarnivå för att vi ska lista ut. Åh, helvete, men fan. Okej. Vill du veta hur du ska ta i tur med fiender som du kanske träffar på längs vägen? Ta och skär dem i halsen för... Nej, men vad? Låt blodet rinna i 1000 år. Den oskyldiga ska skördas i den mörkas namn. Okej! Ja, jag får all min stridsteknik av Arne Weise efter att ha gått på... på en rad seriemord i SVT:s huvudkontor. Har nu Kalle Ankat blivit besatt av den mörke Arne Weises sataniska magi. En helt ny årstid av mörker och smärta har nu börjat. Och nu vädret. Ja, men det är väl ett helt okej spel. Det är väl ett helt okej spel. Det här tänker jag som typ ett klassiskt sånt här spel som en kompis hade. Jag säger så här, och jag har sagt det förut. Jag växte inte upp med PlayStation. Jag växte upp med Nintendo 64. Alla går in på gatan jag växte upp som hade en PlayStation hade någon typ av problem. Det var typ alltid att föräldrarna bråkade, de åt myror, eller det var någon jävla skit varenda gång. Och alla barn som hade en Nintendo 64, där var det typ, ja men du är helt okej. PlayStation dock, ja det var samma skit varenda jävla gång. Ja, men det var det med Kalle Anka. Nu ska vi ta och... Nu vill jag bara göra mest för min egen skull, för att... jag skulle tycka att det är jätteroligt. Ja, men du... Vi kan köra på... På Zoom. Eller vi kan göra på danska. Jag tycker konceptet med en arg Kalle Anka på finska skulle vara svinroligt, men... Det är ännu roligare om man gör det på danska, för att det är typ... Exakt samma sak. Computerspel! Anders End! En skedd äventyr! Jag måste ta på volymen på det här. Hur låter danska Kalle Anka? Exakt. Tænd for fjernsynet. Arsines udsendelse begynder... He left the falcon bind! If I was your advisor, I would say delete that. He left the fucking bind! Faktisk befinder jeg mig i den onde troldmand Merlocks... Hur säger man helvetet på danska? Helvete! Och det var det. Ja. Helvete, Kalle And! Vi ska ta och spela ett spel som troligtvis många växte upp med. Vad är spelet, undrar ni? Damer och herrar! För helvete, det är Freddy Fisk! Freddy Fisk i benmärgstyckaren. Hej, mormor Märta. Här är en blomma till dig. Tack ska du ha, Freddy. Varför är du ledsen? Tack, baserad Freddy. Jag har tagit min skattkista. Mormor, din skattkista med alla sjögräsfröna. Vi ser läpparna är synkade till rösterna. Alla talar svenska. Vi har ingenting att äta förrän vi hittar min skattkista. Jag ska hitta din skattkista. Ja, vänta nu. Vänta. Nu blir det för mycket här. Vadå? Sjögrässmör och manetsmörgås på färden. Va? Lycka till, Freddy. Äter vi typ guld? Va? Nej, men snälla! Lugna ner er! Jag fattar inte. Va? Så vi kommer svälta till döds. Om inte vi hittar den här skattkistan. Vad fan? Okej.
En smörgås. Du, jag kommer fixa det här. Jag kommer fixa det nu. För jag finner det här spelet grovt förolämpande. För det är den här amerikanska jävla jordnötssmör och vindruvesylt mackorna. Som alltid är två bröd som har smörsats ihop. Så jag ska ge er en korrekt bild på vad fan jag vill ha. Ja, men nu kör vi. Nu kör vi. Ja, men gubbar. Så ja, vad fan. Nu är vi på svensk territorium. En torr jävla hårbrödssmörgås med lite kaviar. Vad fan, jag tänkte inte ens på det. Det kanske inte riktigt passade. Jag tänkte för fan inte det. Oops. Ja, du, lite kannibalism för barnen är ju bra. Ja, de får veta hur livet fungerar. Ja, du. Ja, men då kör vi då. Ja, får vi gå hit då. Okej. Åh, en handgranat. Nej, det är en molotov cocktail. Linus, en flaska. Det står, för att hitta mormor Märtas skattkista, simma nära stranden. Jag kommer bli rik. Kära rörmuckare! Jag och prinsessan! För att hitta mormor Märtas skattkista. Drån Mario! För i den ligger sjögräsröna. Om vi inte hittar dem snart kommer alla fiskar att dö. Jag hjälper dig att hitta dem. Åh, helvete. Vi refererar till döden också. Men fan, hur kan... Men grodan... Hur fungerar det här? Ja, men det här har jag djupa problem med. Hur kan det här spelet lära barnen ett sånt objektivt, korrekt sätt om fysik? Skrottippen ligger åt det här hållet. Här finns spelet. Kolla där, skräphunden Morris. Han sover. Jag undrar vad som har hänt här. Har han hittat på en Vargskelethor ström eller har han somnat? För de är så jätteroliga. Ja, du, akta. Jag antar att vi inte kommer förbi den där skräphunden. Om vi hade ett ben... Har han lite en skepp på hunden här? Och då kanske han ger sig iväg. Vad fan är det här? Mycket kan jag ta. Men det här är oacceptabelt. Det här, nu ringer jag in till... Vad fan? Vad är det typ när man känner sig kränkt i Sverige för att något program har gått? TV4? Nej, inte BRIS för fan! Granskningsbyrån, ja! Nu skickar jag in det här spelet till Granskningsbyrån. Nu ska de få höra. Det känns alltid lika jävla förmjukande när jag spelar sånt här spel som är tydligt för typ 7-åringar. Och här är jag som en 59 år gammal gubbe som inte kan typ klara första 10 minuterna av spelet liksom. Det känns jätteförebyggande varenda jävla gång. Jag tror det var en dödskalle först. Ingen kommer förbi Edvin Ål. Ja, men vill du ha macka då? Ja, det gick ju. Lycka till med att hitta mormor Märtas sjögräska. Ät mackan, min jävel! Det här kommer ta säkert hela jävla kvällen. Så att gör det enligt svensk tradition. Det är bara fram med ostbågarna, fram med lättölen. Fan, det lät jävligt gott. Men Joel, jag är på jobbet. Men du kan också vara på jobbet. Och sen kan du äta ostbågar också. Jag gillar dock inte porrmusiken. Det låter som typ Pink Floyd under vatten. Åh, jag har fastnat! Freddy, vad är det du kikar på? Du, Freddy, jag tycker jag inte var lämpligt. Nu är det dags för granskningsbyrån. Klagoverket. Freddy, hon kvävs och det gör ingenting. Vad i helvete, Freddy Fisk?
Är det inte jätteroligt i sin vardag att tappa sitt eget språk? Det var som jag var på en databutik häromdagen och jag kunde inte alltså tänka, vad heter det? Tänkte jag så här, vad? Jag stod där med en handställd och pratade om att jag skulle ha en sån här USB-hubb. Jag kom fan inte ens på typ vad en USB-hubb hette på svenska. Så jag tar upp så här, ja men det är typ en sån här box man förlänger USB-arna med. Han bara, va? Ja men det är typ en sån där dosa som man typ hej in saker i. Så jag vet inte fan varför jag fick kortslutning i hjärnan. Du spenderar för mycket tid vid datan, den har förstört din hjärna, ja. Så spelet insinuerar att alla fiskar, allt sjöliv som existerar här, alla är vegetarianer. Och utan typ sjögräsmackor så kommer alla svälta till döds. Det är väl specifikt vad spelets handling går ut på. Undervattensteater. Välkommen till den bästa föreställningen under vatten. Så får vi höra en riktigt fenig applåd för vårt första fantastiska nummer. En klapp. Ja, ah, okej. Okay. Ja, det är Gurra. Ikväll på Outsiders. Vad är det? Usch, Outsiders är det elakaste programmet jag vet. Ja, jag vet. Men jag vet inte vem, vad som är mer typ... För det påminner om typ Ullared. Jag tror på fullaste allvar att Ullared är typ... På något sätt att personerna på Ullared har någon grov störning. Och de exploiterar det där. Det är ganska hemskt egentligen. För det är som att... Ja, de är bara roliga. Men jag vet inte fan om det är så riktigt. Ja, det känns verkligen som det är förnedrings-tv. Svensk tv är förnedrings-tv. Ja, det är ju så. Det är ju så. Hur länge har jag suttit och spelat det här? Inte för att jag tycker om det här spelet, jag gör det. Men vad fan, jag hade ju andra spel också som... Men nu är klockan 3 på kvällen. Eller på morgonen. Ja, men du, nu gör vi så här att... Freddy Fisk... Kan jag lista ut hur man sparar spelet, så kan vi gärna göra det igen nästa år. Hur? Vadå? Game, Paused, Pressbyrån, Spice, Toa. Vad fan? Men vad fan står det? Jag tror det står Gamen är pussad. jag tror det är Skam VM. Hur sparar man i det här? Ja du vet inte vad jag ska göra. De här spelen använder toppen och botten hörnerna för att spara. Ja men du, Anthony, tack så mycket. Du ljuger ju. Han ljög. Men hur sparar man? Kan någon hjälpa? Vi kommer vara här hela jävla dagen om inte. Tryck bara på S. Ja, men du! Freddy? Ja, inget mer, okej. Fiskpinne. Coolt, då kan vi göra det nästa år då. Men helt okej spel. Röstskådespelet är väl typ sådär 90-tal. Inget fel med det. Tyckte om det, roligt. Öppna mitt fönster, släpp in lite sol. Ja du, jag verkar ha nästan slut på tid här ikväll. Men jag har ett spel kvar jag vill ta och streama. Det här är ett klassiskt äventyrsspel. Det är typ som en svensk version av Zork. Och jag tror att Zork kom ju först, men det här spelet skrevs så tidigt som jag tror 1978. Så att det här är väldigt... Ja, men du, vänta! Vänta, för fan! Snälla, ta och lugna ner dig. Okej, tack. Ja, det här spelet heter så mycket som... Ja, det är stugan! Ett program av Kimmo Eriksson, Olle Johansson, copyrightförfattaren Sollentuna, Scandinavian PC Systems, Växjö. Okej. Välkommen till stugan. Har du vågat dig in här förut? Nej. Svara ja eller nej! Jag vet inte. Svara ja eller nej! Jag vet fan inte.
står på en brygga någonstans i Småland. Bakom din solvärmda rygg åker man vattenskidor. En kyrkklocka som du inte ser slår 12. Du ser ett hus rakt fram. Slit sönder muskelringen som på internätet. Uttryck dig klarare. Skit sönder bajshålet. Okej. Vad fan? Okej. Döda. Det finns inget du kan döda här. Döda gud. Det finns inget du kan döda här. Oh, existentiellt. Okej. Bada! Vattnet är lugnt. Du simmar fort. Du dras ner. Nu är du under bryggan. Du ser ett hål rakt fram men kan inte komma dit. Vill du vara kvar här? Ja. Din luft är slut och du kvävs. Vad fan? Ja, okej. Ja, tack. Okej, men skyll inte på mig om det är något fel. Puff, ett grönt gasmoln omger dig. Du lever. När gasen skingras ser du att du är i en grav. Det luktar unket här. Prästen tittar ner. Han ser ut så här. Så, va? Vaknar jag som en zombie? Eller vad fan? Titta. Du är i en grav. Ta en snus. Jag ser ingen. En snus här! Fisa. Va? Vänta. Okej, vänta. Okej, tyst, jag väntar. Tyst, jag väntar. Va? Tyst, jag väntar. Okej, ja men då väntar vi tills... Sluta. Okej, så vadå, är odödligen kista och ska vänta tills tiden slutar existera? Vad fan? Okej, vad fan? Jag tror jag är mjuklåst spel. Ja, men du, jag tror... Vi får spela om det här spelet, tror jag. Det här var inte meningen att det skulle hända, men... Ja, du. Har du vågat in här förut? Ja. Okej, ny strategi. Vad fan gör vi nu då? Gå in i huset. Gå in i huset. Gå in i stugan. Gå till huset. Va? Vad fan? Gå fram. Utomhus ska du ange väderstreck, inte riktningar. Men gå norr då. Du står framför husets väldiga port. Okej, öppna dörren då. Dörren öppnas med ett gnäll. Stäng dörren. Öppna dörren. Stäng dörren. Öppna dörren. Stäng dörrfan. Öppna dörrhelvetet. Stäng dörrsatan. Öppna dörrfittan. Ja. Stopp av jävlas med dörren. Okej. Stäng pungdörren. Öppna kuksatans fittdörr. Ja! Ja! Vad fan? Släng, vänta, stäng rövhåls pungsafts smakande bajs skitande kräk jävels rövpungs skit geggiga satans helvetets åderpålande gubbrövs Ånsklets rövsmörs skinnflöjts geggsnopp bajsframkallande illa luktande pissdörr. Om det här går. Ja! Jävlar vilken smockfull jävla kombination det är. Gå in. Okej, gå. Gå in för fan. Vilket språk. Vänta nu. Gå in för fan var droppen över bägaren. Men det jag sa tidigare, det var helt okej. Okej. Öppna.
Stäng. Öppna. Stäng. Skrik. Sluta andas. Jag tror definitivt att nu börjar det bli så sent att klockan snart 4 på morgonen. Och jag vill gärna spendera lite tid med min familj och inte vara svintrött imorgon. Så jag kommer säga att jag tror att jag tar och tackar för mig ikväll. Och säger tack så mycket för att ni återigen tittade på en sån här första aprilstream. Som är typ underhållande för 3% i publiken. Resten kommer väl försöka desperat att översätta det här utan att lyckas så bra. Men så är det.